Hej och välkommen till Minecraft och Speed UHC med mig, Nalle Molle och... Nej, det var Sami Katten! Fasken uttalar man det. UHC! UHC! Ja, det var nära. Jag går bort och mördelerar lite mat här. Ja, gör det. Jag hugger lite strä här. Sådär, ja. Ja, i den här omgången så är vi fyra i varje lag. Det är ja. Spännande. Men nu har vi väl varit tre och ja, bara vi då. Och det här är också den smakar ju mums. En god. Vi får se hur länge vi håller ihop med de andra. Våra teammates, ja. Ja, nej det kanske inte känns sådär jätteviktigt. Nu har jag två äpplen. Åh, här är en grotta. Åh nej, jag har tappat bort dig. Nej. Hur långt har du gått? Ja, jag tyckte att vi släppte. Jag gör mig en pickaxe. Eller jag gör två pickaxe. Så kan vi gå ner i den här grottan jag hittade. Ja. Sen, när du har tagit. Har du över. Så. Oh, jag älskar när träet går sönder så fort. Ja. Oj, en creeper. Här uppe som brinner. Nej, det var en zombie. Nej. Du är inte ens läskig, lille vän. Akta den. Blup, lite levlar. Om du har gjort en pickaxe så... är det den här grottan du menar? Ja, precis. Jag håller på. Det är ju inte ens en grotta. Jaha, jag trodde att den kanske fortsatte ner. Nej. Ja, men jag gör varsin stone axe i alla fall. Så var vi. Till, det blir bra. Och så kan vi göra fackelös. Yes. Nej. Oh, sorry. Det är inte till oss de ska göra. Jaha. Jaha, ja. Jag trodde det var en... Pizza! Åh, ja. Oh, drama i chatten. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Drama! I have limit. Jag ska ta pinne, pinne. Stone pickaxe till dig. Stone till mig. Och så kastar vi den åt helvete. Eller jag menar, ett hälsofyr. Såklart. Ja, såklart. Såklart, ska vi se, du ska få mat av mig här. Det skulle smaka mums det. Mm-hmm, så, varsågod, ligger bakom dig. Oj, ups. Tack. Sådär. Jag gör fuckers. Ja, så vi kan fuckla ur. Då tar jag med kycklingarna. Ska vi bara gräva ner, eller? Ja, gjort. Ingen minns för fegis och så vidare. Etc. Kanske jag ska ta här, så har vi större chans att se ores. Ja. Mm. Det borde ju vara en till såklart, för du ser ju den. Sådär. Och lyssna ordentligt här efter lava och så. Ja, sant. Åh nej, jag har ju ingen facklor. Jag får göra hål till ditt hål. Hoppa inte in i mitt hål bara. Jag lovar att jag ska hoppa in i hålet. Så, fick jag lite ljus. Smidigt. Det är ju väldigt skönt att man kan stå på två blocks, alltså ett ben på varje så att säga. Fast det är rent grafiskt är det väl... Eller, står jag på två nu? Eller är det jag som är... Ja, men precis. Järn. Hejdå! Och nu är det dubbel år för att de röstar fram det. Spännande. Det var ju väldigt trevligt i och för sig. Ja. Vilket trevligt för alla bara, det är det. Ska vi se här. Jag är ju på 44, inte så närheten av diamant. Nej. Jag gör varsin järnpickaxe. Vi har sklätt. Vart är du? Ja, om du gör sönder blocket så, precis. Hallå. Kan kasta ner den kanske. Upp så bra. Ja.
Ja. Uppa meja här är hål. Uppa meja. Uppa meja är hål och farlinge och järn. Oj, skelettis här. Mm, plötsligt tog det så många. Eller om inte precis här, eller? Oj, den vaknar katten. Mm. Trevligt. Du är precis ovanför. Ja, du ser. Ja, skelett är ju inte roliga, alltså. Nej, de har ju blivit våran död förut. Mm. Jag ska fortsätta in nu. Är det oj. Hål under mig, eller? Oj, vänta. Byggde mig. Ja, kanske. Ramla. Oj, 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 oj. Ja, det är ju dumt att slåss mot de här som har förlorat sin hjärta. Ja, jag dödade den. Var inte orolig. Good job. Nej, ramlar ner här. 5 minuter bara! Oh, jag fattar inte hur att det kan gå så. Nej. Det känns som 10 minuter känns som att det borde vara hur lång tid som helst, men det är det ju inte. Nej. Vi ser hur mycket järn har du? Jag har 18. Jaha. Jag har gjort en chestplate till dig. Oh, nice. Men om du hoppar ner i det där hålet så här som jag... Mm. Var ner i. Slain by a zombie. Stöckaren. Ja. Aj. Oh! Oj då. Ah! Ska vi se. Då jag behöver byxor och skor. Men då gör jag 2 byxor. Oj! Ups. Ah, Minecraft. Nej men, what? Vad gör du? Jag försöker dra ut byxorna ur... gud vad underligt. Jag försöker... När jag drog ut byxorna ur... crafting table fönstret. Så gjorde min dator så att det stängde ner Minecraft. Oj. Ja, jättekostigt. Jag har emeralder. Om vi träffar någon trevlig byteshandel. Mm. Oj, oj. Oh, nej. Oj. Aj, aj, aj. Jag hittade guld. Jaså. Ja. Och dina 4 guld. Så jag har byxor åt det här. Trevligt. Mm, där är det. Tackar! Hur många järn har du kvar? Inga? 5. Jag tänkte okay. Kanske göra min hatt vid tillfälle. Vi gör det. Mm. Mm. Ja, thank you. Vad sitt. Jag har jättemånga. Ingen som har tid med att ta upp dem där. Nej, gud nej. Jag låg en guld och skräpa. Oj, oj. Ja, järn. Ja, då behöver jag bara 3 järn till, så har jag till byxor också. Eller till skor, men jag. Okej, okay. Ja, jag behöver 2. Mm. Men det måste vi kunna hitta. Det är ganska smidigt med grottan ändå. Man får ju betala priset för att det är... dummisar, men... Men det är ju mycket lättare att hitta åren. Ja, men perfekt. Det räcker ju till allihopa. Trevligt. Det är allt vi begär. Trevligt. Du ska ha skor också va? Mm, 2 tack. Alltså 2 järn. Ja, oh, jag är lite på skor för vi går. Sådär ja. Hur mycket guld har du? 4 tror jag bara. 6. Mm. Det hade ju smakat gott med varsitt äpple. Ja, då är det det vi minar efter nu med andra ord. Ja, det är diamanter såklart. Men... Nu får jag en... Oh, där är skeletten. Här någonstans. Eller någon kanske är en annan våning. Ah! Oh. Oh. Mycket förlorar vi. 1,5 hjärta till. Oh, mig. Gud. Men nu är den död i alla fall. Ja. Bu. Ska vi gräva oss neråt kanske? Så vi kommer till diamond level. Det kan vi göra. Mm. Gräva, gräva här. Gräva. Oj, ja, det var grotta här. Oh, perfekt. Här är ljungen.
zombie med spade. Aj, aj, aj. Det var hårdhänt. Åh, oh, nej. Spaden, det gets jag. Så. Nej, det är där vi var. Och en minut. Oj. Oj. Jag behöver verkligen hila. Oj, här är en ravin. Och en häxa. Den ska vi akta oss för. Ja. Nej, vet du. Ja, precis. Vad ska vi kunna göra? Oh, hur ska det gå? Hur ska det gå? Varför är det sån här? Är det för att det bor sån här silverfisk i? Mm. Nej, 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 nej. Nej, jag är det är för att den är... Gravel. Ja, precis. Den nya där. Att man tar sönder den så var sallan ner. Ja, så gör inte det. Sorry. 36, det är ju inte lönt att göra något. Jag kan rensa inventariet lite där. Ja, det kan vara klokt. Så man har... Längs, längs, längs. Och så är man fullmatad. Oh, jag är för nervös och sånt här. Håll i svärdet. Ja, håller i svärdet. Ja, här är våra teammates. Ja, nice! De lever och de har ingen rustning. Nej. Vad har ni gjort? Ja, men undrar ju. De är två bara, eller? Nej, men är det bara den här killen kvar? Nej, det är några där också. Ja, där borta. Ja, de får läsa loss då. Ja. Vad kul. Mm. Och vilken stor bana där var det då? Inför som den förra. Det finns en chantingbord här i mitten. Oh, jag tog inga... Nej, jag tog inte heller lappen. Nej. Så jag tänkte att det finns ingen chans. Nej. Mm. Vi slåss eller? Ja, det kan vi göra. Jag kommer dö. Aj! Oj! Åh, här ligger det loot. Det kan vi säga vad teamet tar och klä på sig. Jag har tre hjärtan kvar. Oj då. Det ska nog gå bra. Oj, nej. Hoppa i vattnet. Det är smart med den här blinterstil faktiskt. Jag kan inte tända på mig när jag är i vatten. Väldigt smart faktiskt. Nej, is! Ah! Jag har ett och ett halvt hjärta. Ja, alltså man får ju stå i vattnet och slåss mot dem. Kill nallemolle! Åh nej! Ja, men. Ni kan ju dö, tycker jag. Då dog jag. Ja, våra teammates lär ju inte ta det här. Jag har ett hjärta nu. Ja, där dog jag. Oj, oj, oj. Nej, men det där flintens stil, det var ju riktigt smart. Ja. Oj, laggar ut. Det är inte så svårt att göra heller. Nej, eller hur? Jag laggar lite. Ja, nu är det våran teammate som är AFK bara kvar. Jaha. Nej. Oj, oj. Åh. Där flög hans huvud. Ja. Good game. Good game. Ja. Tack så mycket för att ni har kollat. Ja, tack så mycket. Hejdå.